Copia 22 eller 17, 19, 21, det beror på vilken matte du läser. En likvänd triangel är en av vinklarna dubbelt så stor som en av de vinklarna. Hur stor kan vinklarna vara i en sådan triangel? Det finns två möjligheter. En av möjligheterna är, säger att det här är x. Det här är x, det här är 2x. Det kan vara att det här som är x och den här som är 2x och den som är 2x. Så, om vi löser den första möjligheten så har vi 2x plus x plus x och har vi 4x är lika med 180 grader. Är vi där och vi båda led med 4 så har vi x är lika med 45 grader. Så det kan hända att den här är 45 grader och den här är 45 grader. Den här är 90 grader. Den kan se ut så här. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så. Så. Där är 90. Den där är lika mycket. Den här är 45. Den är 45. Okej. Den andra möjligheten är att vi har 5x istället. Är lika med 180 grader. Ser du det? Nu är vi där med 5. Så har vi x är lika med 15. Det blir 3. Sen har vi 30 där. 36 grader. Så det kan hända att den här är 36 grader. Så ser det så här. Vi ska rita. Den ser ut så här. Väldigt, väldigt. Så. Den här som är 36 och de andra blir det. Den här blir 72 grader, 72 grader och den här som är 36 grader. Det är svårt att se på den här som jag har visat ju. Men man kan se här det lättare att se att den här basvinklarna är större än toppvinkel då.